Sverige är beroende av mer invandring för att klara den framtida välfärden. Ja, det menar regeringen som idag presenterade slutrapporten av Framtidskommissionens arbete. Regeringens fyra partiledare har i 1,5 år arbetat med en framtidskommission. Ett försök att ringa in de utmaningar som Sverige står inför 2020-2050. Den fråga som jag också har fördjupat mig kring och dessutom ägnat mig åt att hoppa in i samhällsdebatten och skrämma upp folk med är ju vad åldrandet leder till. Och statsminister Reinfeldt understryker utmaningen med en åldrande befolkning. Eftersom vi lever allt längre och har ett ganska lågt barnafödande så behöver Sverige förklara sina pensioner, sin välfärd, människor som kommer från andra länder för att vår välfärdsekvation ska gå ihop. Stockholmsbörsen stängde oförändrad jämfört med igår.